Du vet att jag har utvecklingssamtal imorgon. Ja, men ute. Vilken tid var det? Klockan 2:30? Ja, tror du. Nej, 3 var det. 3? Tror du. Det vore ju en dröm att få spela upp med grabben och liksom kampera ihop, men jag tror inte just därför han varit back, men det är där mina förhoppningar ligger. Vad säger du? Skulle du vilja spela med farsgubben? Ja. Det är inte min högsta dröm att spela med han, men det är väl ändå en av dömarna. Vi står i ungdomarnas omklädningsrum i Cloetta Center med 2 gånger Åkerman. Jesper spelar i LHCs J18-lag och pappa heter som bekant Johan. Nu finns det ju allt för många hockeyfarser som tokstressar sina barn bara för att de själva aldrig blev något på isen. Så borde då inte Johan Åkerman vara motsatsen? Det tror jag faktiskt. Jag försöker låta honom klara mycket själv. Inte berätta vad han ska göra eller vad han gör det bäst eller någonting sånt, utan han löser mycket grejer själv och han har vuxit otroligt mycket som människa och person bara av att komma hit, tycker jag. Nummer 11. Ja. Har du fått välja själv eller? Nej, det var det jag fick. Ja, jag är nöjd med tröjnumret. Ja, det är det. Ja, 4 är inte direkt det jag vill ha. Är det någon snack om att du är just Johans son sådär? Hör du mycket det eller? Nej, det är väl kompisar som nämnde om man träffar första gången. Sen är det, ja, någon gång då. Så, ja, men jag är vant med. Finns det någon sorts tävlingsmoment emellan er? Ja. Hela tiden. Är det så? Ja. Hur då? Nej, men olika saker. Mest poäng. Man kan alltid hitta olika saker att tävla i. Vad har du gjort här? Man håller på att rigga för Idol. Ja, just det. Hey, jag och Len kanske ska gå på Idol. Ja, okej. Okay. Vi måste bara lite biljetter. Ja, men jag kanske kan ordna det. Kan du det? Ja, jag tror det. Det här är väl lite mer vad vi kallar på hockeyspråk för isförstörare. Ja, men de borrar ju rätt djupa hål där. Ja, ja. När de är uppe och hoppar och snurrar. Och... Vad tror du att du gör om 10 år? Ja, helst är ju över Atlanten. Bara spelar ingen roll vilken väg jag tar, bara ta mig dit och etablera mig i ett riktigt bra ishockeylag där borta. Leker du med den tanken också för Jespers del? Nej, jag kanske har lite mer perspektiv på det. Jag vet att det är otroligt svårt att komma dit. Jag skulle vara jätteglad för honom om han kommer dit. Sen så är det bra att ha ett mål. Det gäller att hålla sig på vägen för att komma dit också. Och ett nog så prestigefyllt mål är förstås att få en egen plats i A-lagets omklädningsrum. Jag måste bara kolla så att det inte är någon som är oanständig efter träningen. Här, det ser rätt bra ut. Ja, det är väl inte riktigt roligast om man sitter med kompisarna och handläggen. Försöker lägga en bäckenflip som en indianare. Så blir mål i baken, det är inte det roligaste. Jag har inte haft chansen att bo med honom och följa honom på nära håll de sista 4 åren här. Då. Men det jag ser nu, det är ju i varje fall ett jättebra kvitto för mig. Att han har en bra uppfostring, en bra värdering och saker som gör att han är både en bra människa och en bra ishockeyspelare. Ser man genetiska grejer på den här nivån? Jag vet inte, det är skillnad på oss. Han skjuter ju left och jag skjuter right, så att den delen har vi absolut inte ihop. Men jag tycker jag ser drag i hans spel som påminner om mitt spel. Ja, till exempel? Lite tunga fötter. Jesper har tandläkartid, det är dags att dra. Och notera att det är Johan som sätter sig bak och låter sonen trampa. Kanske ser vi facit här på vem som är mest tung i fötterna.